Nu har vi alltså det första hitet utav två för våra sidorer att försöka sig plats. Det är rätt signaler på 200 meter. I det femte och avslutande hitet i denna grym så kommer vi att få se följande simmar. På banan nummer ett ifrån Skellefteå, Benjamin Lindberg. Bana två från Neptunen, Patrik Hildén. Bana tre från Helsingborg, Joel van Karlsson. Bana fyra från Kungsbacka, Erik Persson. Bana fem från Västerås, Vidos Kant. Bana sex från Neptunen, Simon Frank. Bana sju från Malmö, Don Persson. Och bana åtta också från Kungsbacka, Oskar Jonsson. Och här är den första hitet, eller första seniorhitet. Det är också lite simmar på gång. Han har uppnått 100 meter snabbast i 50 Robert Pallosar i Väsby. 37. Marcus Svensson, 31.79. Och trea hade vi Emil Hammarlund i följande spåret 27. Närmast 100 meter ska vi jämföra med Arvidsson Singling från föregående hit. 1.85. Att han är på plats. Där ska vi se fjärde plats snabbast i Singlingarna i Singlingen. Pallosari 1.78, Adolf Svensson 1.84 och sen Pallosson 1.85. Mot 150 meter, Robert Pallosari alltså. Det är Väsby, den är först efter en bränsla på 55-52. Älvsborgs Adam Pålsson som är på bana 4 och börjar röra sig på sig. Snabbast i fjärnkamp, 85. Och för att simma så ser också att han närmar sig något. Och det man kommer hinna i kapp hela vägen. Kolla lite grann där vad han har Robert. Det är halvmeter kvar och Robert trycker till lite extra på slutet här också. Och kommer vinna detta fjärde hitet och det gör han på en tid utav 2.18.99. Då var då alltså Älvsborgs Adam Pålsson 2.20.51 och 3.